Hallå, välkommen till sista videon i den här serien, förutom det som handlar om enkäter, och det är en video jag redan spelat in förut, så det här blir sista för mig i alla fall. Den här videon innehåller lite specialtricks för dig som tycker att du vill jobba vidare med kalkylblad. Vi hade det här diagrammet i förra videon som jag tycker var ganska jobbigt, så jag vill ta bort det. Jag gör hellre diagram i Excel, om det inte är så här speciella coola diagram med kartor eller strukturdiagram och sånt som Google Drive faktiskt kan göra, och det är häftigt. Här kommer första bonusgrejen. Om du har rader så här som du infogat och tycker att den här måste jag ha kvar av någon anledning, men jag vill inte visa dem, kan man göra så här. Man högerklickar och sen så döljer man en rad. Det går inte för den ligger här, så vi tar och gör så. Och sen döljer vi. Dölj rad. Så finns den här. Rad 3 finns någonstans, men den syns inte. Och vill vi kan vi liksom klicka här och expandera den igen. Men nu döljer vi den tills vidare. Flyttar vi ner här. Det var det ena knepet. Det andra är att göra något som heter villkorad formatering. Vi skulle kunna, och det gör att man kan till exempel ändra färger på totalpoängen här beroende på vad man får för värde. Så hamnar man under 30% så blir det rött, och hamnar man mellan 30 och 60 så blir det gult till exempel. Nu ska du få se. Då gör man så här. Vi börjar med att markera rubbet, för det är en smart början. Och sen ska vi se om jag kan högerklicka. Jupp. Villkorsberoende formatering. Smack. Och så kan vi sätta in villkor här, och om de villkoren är uppfyllda så händer någonting. Då börjar vi med att kolla, sätta ett villkor som är cellen är mindre än eller lika med. Nej, då tar vi mindre än då. Varför inte? Mindre än 0,3. Då ska bakgrunden bli röd. Så lägger vi till en regel till. Om det är mindre än 0,6. Ska vi se om vi kanske behöver byta ordning på de här sen. Det märker vi. Då ska bakgrunden bli gul. Spara. Ska vi se. Varför blir det inga färger? Jag vill ha färger. Mm-hmm. Det gick ju inte bra. Är det kanske så att vi ska ha en punkt här? Det vore lite jobbigt. Nej, där var de. Jag såg dem. Tar och ångrar. Okej. Okay. Så det tog bara lite tid för dem att dyka upp. Här kan vi med hjälp av färger då få ganska bra information om hur eleverna ligger till. Det ser inte jätteljust ut här, kan vi säga. Men det är inte så många som har rött i alla fall. Så, det var det knepet den här gången. Kolla in det här med enkäter. Det är en jättefiffig grej att ha till Google Drive. Och annars, liksom, testa, experimentera och joxa. Så ses vi i någon annan video någon annan gång. Ha det så bra!